Ja, här är min pappas rum och sånt. Lite gubbar och sånt. Ja. De är väldigt coola så här. Eller hur? Ja. Haha, vilken fin. Vad är det? Åh, fett nice. Alltså det var fett coolt här alltså. Ja. Är du inte rädd när du är? Nej, jag ser modig. Alltså jag måste dra och pissa. Okej. Jag är inte här. Undrar vad som finns här inne. Nej, sluta! Nej! Ah! Nej, sluta! Nej!